Evolution har gjort det igen med deras eldiga roulette-skapelse. Denna live-spelshow erbjuder en överraskande ATP som sträcker sig från 81,08 till 97,3% med insatser på 2 kronor som lägst och 100 000 kronor som högst. Och dessutom med en multiplikator som ger upp till 500 gånger din initiala insats. I spelet möts du av karismatiska värdar och ett fancy live roulettebord. Den är också fylld med en avancerad RNG-mekanism och galna blixtmultiplikatorer. Här är vad du kan förvänta dig i en runda av Lightning Roulette. Spelet fungerar precis som vanlig europeisk roulette. Men du har två spännande extra bonusar. Lucky Numbers och Lucky Payouts. Och tro mig, dessa vill du inte missa. När du placerar en insats kommer utvalda nummer slumpmässigt genereras. Varje spel kan få 1-5 Lucky Numbers, där varje nummer kan betala ut allt från 50 gånger upp till 500 gånger din initiala insats. Vad som dock är viktigt att komma ihåg är att Lucky Numbers och Lucky Payouts endast gäller insatser för straight up, det vill säga när du endast lägger din insats på ett nummer. Andra spel som rött, svart, hörnspel, dussin eller om du väljer att splitta på två nummer, det betalar ut precis som vanlig roulette. Så, är du redo att samla in några höga multiplikatorer? Låt oss veta i kommentarerna. Här på sveacasino.se önskar vi dig ett stort lycka till och påminner dig, precis som vanligt, spela ansvarsfullt.